Niiden julmat tuomarit ja veriset pyörimilet ovat valeminaa. Nyt vain levähtävät kokoavat voimiaan. Taivas uskottuu veriseksi. Eteenpäin! Ei mikään muu käsky saa enää kuulua, sillä se tuo tuhon. Vaimot kotona luovat puoleen ja anovat katseensa. Orjiksi ja kadun onnettomuksi tyttäriksi sortuneet työläissisarenne kääntävät puoleenne kyyneliset silmänsä ja rukoilevat teiltä pelastusta. Veri on puhuva. Sydän on käskevä. Ja se käskee vain yhden eteenpäin. Vi har vissa förpliktelser att uppfylla. Och vi har jobbat nästan varje dag. Vi har jobbat med restaurering av älgstammen. Den har ju gått ner lite. Men nu med gott samarbete med Sveaskog och med den som jobbar här uppe så håller vi på och bygger upp någonting. För det är ett fint område. Vi jobbar för det rörliga friluftslivet. Och vi tror att det finns en vändning på gång. Därför har vi en mindre avskjutning med älgar den här gången. As we know, we shall win. And we are confident in the victory of good over evil.